Sverige nu. Svårt sjuka barn tvingas bo långa tider på sjukhus som ett direkt resultat av Försäkringskassans inskränkning av den personliga assistansen. Och det är svårt både för familjen och för sjukhusen. Det här visar SVTs nya kartläggning. Det handlar om barn som inte kan andas utan hjälp eller äta själva, som Janna. Hon föddes med svår utvecklingsstörning och har hamnat mitt i en kamp om vem som ska betala för hennes hjälp. Vetenskapen har gjort framsteg och idag räddas allt fler multihandikappade barn till livet. Vi har en grupp barn som vi ibland kallar för de nya överlevarna. Och med det menar vi att det finns barn som tidigare inte kunde överleva. Men vi är alla väldigt glada för de framgångar som har nåtts, att barn kan överleva. Men de gör det ofta till ett ganska högt pris. Janna har hittills personlig assistans. Men nu har familjen fått varning. De kommer få avslag från Försäkringskassan. Det enda som jag har fått besked om, det är det att sondmatning är sjukvård. Janna som behöver hjälp med allt, hon får ju hjälp av det med från sina personliga assistenter. Sondmatning och andningsövervakning räknas inte längre som grundläggande behov som ger rätt till personlig assistans från Försäkringskassan. Vad det grunden handlar här om, det är ju om det här behovet av hjälp, om det ska tillgodoses genom den statliga assistansersättningen eller om det ska ges av någon annan aktör. Vad säger du till dem som säger att här känns det som att olika myndigheter bollar runt de här barnen, som att det är dyrt att hjälpa dem? Nej, men jag säger att vi har ju ett regelverk och vår roll i det är ju att se till att det tillämpas på det sätt som det är avsett att tillämpas. Nu säger Försäkringskassan att det är kommunen eller landstinget som ska hjälpa till. Och på 6 av 7 universitetssjukhus har man fått problem med det här, visar SVTs kartläggning. Barn som förutom den här övervakningen av andningen skulle kunna vara hemma kan inte åka hem förrän assistansfrågan är löst. Vi har ju haft barn som har legat månadsvis, halvårsvis innan det har varit ordnat. Och det är ju en tragik i sig för barnet och familjen, men det är också ett stort problem för ett sjukhus som är pressat av begränsade vårdplatser och så. Tierps kommun är en av dem som låtit barn vänta i månader på sjukhus innan man löst situationen. Det som har saknats är intyg från sjukhus, vad jag vet, i de fall som det har dröjt länge sedan. Vi behöver reda ut ansvarsfrågan. Vem är ansvarig? Vi som kommun, vi erbjuder omsorg. Och sjukhuset, de erbjuder ju vård. Vi kan inte erbjuda vård. Och där behöver sjukhuset ta sitt ansvar. Om vi får små barn att överleva så gäller det att ta vårt ansvar hela vägen ut. Det är inte etiskt att låta dem överleva och sen inte ge dem ett värdigt liv. Eller ett liv alls.